Va? Vad är det? Men det vet inte. Vad kom det här? Va? Kolla! Nej, men vad är det här? Titta! En låda! En lapp! Vad står det? Nu ska vi se. Ja, till det svenska folket från Finland. Här får ni för att ni gör narr av oss i tv. Mycket nöje. Mycket nöje. Nej, men titta, det rör sig. Vad häftigt. Oj! Oj. Hejsan. God dag. Nej, men vänta. Nu känner jag igen honom. Det är ju han, massmördaren, som hade ihjäl tomten, Risto. Nej! Vad kan vi göra för dig? Jag ska hämnas. Jaha. Jag har hela det finska folkets vrede inom mig. Ja, det var bra. Kan vi hjälpa dig med någonting, eller? Ja, svenska människor är så roliga i bitar. Nej! Nej!